Zijn drukker? Hallo, ben je er niet schrijven? Machientje toch? Ja, dat is klaar. Maar ben je er niet al iets in? Ja, ze de hei op dit filmmanuscript. En het majesteit machineskrivers kan heter det. Men ofta skriver jag ju affärsbrev. En het lilla majesteit machineskrivers kan. Jo, jag tackar jag. Det är ju ni själv det. Jag själv? Ja, det kanske ni har rätt i förstås. Men det är inte ofta vi blir så upphöjda. Vanligtvis heter det att vi är den moderna tidens galärslavar. Ja, det är ju lite grann överdrift i det. Jag tycker det ser ut som om ni trivs alldeles så svettigt här. Trivs? Att skriva affärsbrev är minst lika spännande som filmmanuskript. Och det är inte utan lite konstnärliga anlag att skriva på maskin. Gör det? Ja, skrattar ni. Men det är rena rama allvaret. Tänk bara vilken konst det är att ställa upp ett riktigt vackert brev. Ställa upp ett brev? Ja, visst. Nej, hörni, försök inte spela okunnig nu. Jag tittar på det här brevet. Skulle ni verkligen vilja göra affärer med en firma som skriver så här fula brev? Man vill inte ta i det med tång en gång. Uff. Nej, inte tror jag att jag skulle vara så vidare värst tilltalad av att få ett sånt här brev. Hur tycker ni att brev ska se ut då? Som det här, det är vårt svar till den där illaskrivande firman. Ni måste komma ihåg att brevet är en representant för firman. Och man låter inte vem som helst representera sig. Ett brev ska vara vackert uppställt med väl avvägda marginaler så att det får balans. Och balansen, ja, den får man genom att ställa upp brevet så att texten står väl mot format och firmatryck. Åh, nu börjar jag på att förstå vart ni vill komma. Ja, det var inte ett dugg för tidigt. Ni vill alltså skriva ett vackert brev som värdigt representerar er arbetsgivare. Nå, fröken, är han där det då? Ja, då. Han är världens tjusigaste chef. Och för hans skull så sitter ni hela dagen och hamrar på den där maskinen. Hamrar? Skäms ni inte? Skriften ska flyta fram. Och så ska man sitta rätt också förstås. Ja, det får man ju lära sig i skrivmaskinskolan så här. Stolen ska vara lagom hög så att överbenet är vågrätt. Fötterna ska vara framskjutna och ryggen mot ryggstödet. Och så får det inte vara för långt avstånd till maskinen heller. För övrigt en lätt och ledig hållning. Då skriver man nämligen minst 30% fortare och så sparar man 30% av sin energi. Ja, så ni sparar 30% av er energi. Nå, vad sparar ni den för då? Ja, men det är väl ändå en sak som inte kommer med i min herres intervju. Men vill ni höra min skrivmusik? Så varsågod. Skrivmusik? Inte får ni några toner ur den där maskinen inte? Jo då, jag känner mig faktiskt som Peter Kreuder. Som Peter Kreuder? Ja, ni förstår, vi konstnärer bägge två. Jag spelar på mina tangenter och han spelar på sina. D-D-E-F-G. Båda två har vi nog att säga. Var och en efter sinnet. Eller fingrar skulle det väl heta. Hör bara! Vi lämnar hennes majestät maskinskriverskans flinka fingergymnastik för att ägna oss åt studiet av hennes lydiga verktyg, skrivmaskinen, och finner vi den dagsberyktade Mörrumsån, Sveriges enda skrivmaskinsfabrik, Haldafabriken, ett av företagen i Åtvidabergskoncernen. Här har byggt skrivmaskiner ända sedan år 1895. Före skrivmaskinsepoken så sysslade fabriken med uttillverkning i industriell skala. Så ville man utnyttja det finmekaniska kunnandet, och det var säkert ett mycket sensationellt steg som den dåtida fabriksledningen tog när den helt resolut kastade sig på tillverkningen av skrivmaskiner på en tid när dylika maskiner praktiskt taget var okända i Sverige. De första typerna skulle nog inte gillas av nutida funkisflickor. Men varje modell representerar dock ett nytt framsteg, fram till den modell som idag är höjden av skrivmaskinskultur. Det svenska stålet är här, liksom vid så många andra framgångsrika svenska industrier, den grund som man bygger på. Berömda svenska stålverks namn läses därför på de hyllor där skrivmaskinens förnämsta råvara, stålet, förvaras. Innan det hamnar i stansmaskinen. Här klipps bottenplåten till för vår skrivmaskin. Och här bevittnar vi hur en annan stansmaskin spottar fram inte mindre än 130 tabulatorryttare i minuten. Många av dessa delar svetsas samman med så kallad punktsvetsning. Men det är inte på alla ställen som svetsningen kan användas, och då nitar man. Och nithammarens energiska smatter ger karaktären åt den här avdelningen. Att här är rena finmekaniken, det framgår tydligt av den här bilden som visar nitning av steghjulet. Betänk att hjulet inte är större än en krona. Fräsning användes bland annat för att skära ut kugghjul.
liksom precisionsborrning förekommer när vipparmarnas kulagersäten i ordning ställs. I det senare arbetsmomentet ser vi hur flinka flickfingrar klämmer fast den kulagrade vipparmen i det hål vi nyss såg borra. Tangentarmarna monteras, anslaget går via tangenterna och vippan till typarmen. Därför ska tangentarmen gå lätt och sitta rätt. Till sist justeras anslagskontrollen som reglerar anslagets hårdhet. Varje maskinskrivare kan få sitt idealanslag. Under tiden har stativet byggts färdigt och får nu ett färglager påsprutat. Färgen bränner sedan fast och ytan blir krackelerad. Sedan ska stativet fyllas med alla de delar som ger maskinen liv. Först monteras tangentbordet in. Det vanliga svenska tangentbordet ser ut så här och vagnen den går från höger till vänster. Men på en maskin avsedd för orienten, där går vagnen från vänster till höger. Och så här ser ett ungerskt tangentbord ut. En modern skrivmaskinsfabrik som arbetar på export, den måste röra sig med en massa olika tangentbord. För att få fram en absolut jämn skrift så får inga rörliga delar glappa. Större spelrum än en 300-dels millimeter tillåtes ingenstans och axelhålen på typarmarna fordrar en exakthet på en 100-dels millimeter. Typarmarna ska fästas i typsegmentet som vi ser här fräsas innan typarmarna passar in på en genomgående axel av silverstål. Först sedan typarmarna är inpassade i segmentet och noga justerade fastlödes typerna och därmed är skrivmaskinens nationalitet bestämd. Vi i Sverige kan inte använda Spaniens typsammansättningar och spanjorerna, de har inget bruk för våra svenska Å, E och Ö. Den färdiga typkorgen byggs in i maskinen och anknyts till vipporna och vi ska se hur det hela fungerar. Anslaget förmedlas via tangentarmen och vippan till typarmen. Så här. Rörelsen blir snabbare ju närmare armen kommer valsen. Ja, det ser enkelt ut, men aj, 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 vilket precisionsarbete det är. Vi fortsätter. Vagnsramen utförd i en aluminiumlegering borras för montage av valsen, pappersframmataren och så vidare. Och här presenterar vi den Johanssonska måttsatsen, en världsberömd svensk uppfinning som underlättar tillverkning av skrivmaskiner i serier. Serietillverkningen kräver nämligen att alla likadana delar har exakt samma mått. Det drar ihop sig till montering av vagnen. Tabulatorbromsen skruvas fast och vi tar en titt på stegmekanismen som garanterar att vagnen hinner undan när de verkliga rekordhajarna sitter vid tangenterna. Valsen, en stålkärna klädd med syrabeständig gummi, ska vara absolut rund för att pappersframmakningen och skrift ska bli perfekta. I montagehallen så vandrar maskinen från den ena arbetaren eller arbeterskan till den andra och var och en är expert på sin detalj. Och när maskinen lämnar montagehallen är den färdig för marknaden. Valsen monteras och vagnens alla finesser frigöras. Radspärr och pappersbom och allt vad det nu heter justeras och klargöras. Varpå vagnen med sina kullagrade hjul för första gången får rulla på sina ledskenor fram och tillbaka, fram och tillbaka. Men innan skrivmaskinen är klar att sätta till händerna på hennes majestät, maskinskriverskan, återstår ett tidsredande arbete som går under den allmänna beteckningen justering. Varje detalj ska fylla sin uppgift, varje typ ska ha sina rätta och riktiga anslag, varje fjäder sin rätta spänst. Med andra ord, alla maskinens 2000 delar ska arbeta i perfekt harmoni. Maskintillblivandet slutspurtar, det vill säga skyddsplåtarna monteras. Och väl angvalerad i en stadig trälåda anträder vår maskin färden ut i vida världen och lådans stämplar visar att världshandeln trots allt hålls igång. Eller kanske hamnar vår perfekta maskin hos en herre som skriver så här, men som hoppas att han en gång ska behärska sin maskin lika suveränt som Sveriges sexast oslagna skrivmaskinsmästarina Emmy Karlsson. Att ställa fröken Karlsson, skriv lite lugnare. Vi vill så gärna se hur det går till.